Okej, dags att lära sig, dags att få någon bättre information då. Kanske om kraft i backen. Jag bara snackar skit i två långa videosnuttar. Så, från och bli vänster, nu höger. 6 olika kraftkällor, give or take. Man kan ha kraftkälla här. Man kan ha kraftkälla genom att vara avslappnad istället för spänd. Ja, man kan ha kraftkälla genom att kasta det här racket framåt. Men jag säger att alla bros, det de gör, det är den här rundningen. Och det är det stora, det har varit det stora svåra grejen för mig. Det är fortfarande. Men jag har lyckats få lite mer kraft. Den här rundningen, den hänger väldigt mycket ihop med första växeln. Den här är nummer 4. Och det här är nummer 1. Och det har att göra med att om man vill använda nummer 1, det här är det som ska hända här. Allting annat, det här ska vara en snabba rörelsen och allt annat ska vara mycket långsammare. För att få till en lägen singeln hit, för här tar ju stopp i kroppen. Då måste man ha en tredimensionell sving. Det här är en tvådimensionell återigen. Och då måste man alltså komma ner och upp här. Så den här rundningen passar ju jättebra ihop med den där rörelsen. Och då finns det en massa olika knep för hur den här rundningen ska initieras och hur man ska göra. För får man handen bakåt här kan man inte slå framåt. Är man uppe här och bara går framåt och är avslappnad, då händer det ingenting liksom. Så det måste vara någon kraft bakåt, men man måste fokusera kraften framåt. Och då har man en massa knep för det här. Väldigt mycket olika knep. Och ett knep, det kan vara att använda den kroppsrörelsen för att få till det här. Om jag får upp racket här och jag går framåt och håller den avslappnad. Om den här är helt avslappnad så går jag framåt, då kommer den falla bakåt. Så själva kroppsrörelsen framåt kommer att initiera den där. Nu är det inte så att folk springer här, vänder och springer framåt. Det har inte jag sett så mycket. Men det är ett sätt, och det är ju en del av kraften att man använder kroppens rörelse och även kroppens rotation, att vi roterar bakåt sen roterar vi framåt. Det gör ju att klubban, det här är ingen klubba utan det är racket. Det gör att om jag roterar bak och roterar fram och avslappnar, då kommer ju också den här rundningen komma. Det är två olika knep att gå till rundningen på. Tredje sätt som Jonathan Power gör, Peter Nicholas har också gjort, i alla fall i slutet på sin karriär. Den här grejen, att man lutar racket. Jonathan Power, som jag uppfattar, jag kan inte imitera honom, men han var ganska bakåtvriden i sin swing, backen. Och så gör han en sån där rörelse, så det initierar. Och det gör ju att när jag får den rörelsen och samtidigt drar lite bakåt här, då kommer jag liksom att naturligt få en rekyl bakåt. Den studsar ner här. Här är det stopp i rörelsen. Eller armarna har stopp där. Och går jag framåt. Och då kan jag använda rotationen samtidigt. Och jag kan använda kroppsrörelsen samtidigt. Då får jag en svängande rörelse. Men det svåra är ju liksom att inte få en svängande rörelse. Och sen är man på plan här.
För här kommer ju andra växeln. Där. Men det vi vill göra är att man vill få andra växeln här. Och första växeln där. Alltså kraftkällan armbågen släpps ut innan. Och för att släppa ut armbågen är ju jättebra att stå stabilt eller och ha en kroppsrörelse. För det kastar ut racket. Även den där tanken att man kastar racket framåt. Det gör ju att allting rättas ut. Man vill inte rätta ut den här. Där. Utan man vill ha lag. Eftersläppning. Så det finns ett antal knep. För att få till den här rundningen. Och man vill ju vara. Peter Nick vill vara väldigt, väldigt mycket space här mellan kropp och armbåge. Medan Jethro, han vill gärna vara här. Återigen, det finns olika sätt att göra saker på, vilket som passar ens kropp, ens geomotorik. Så vill man vara här långt nere här, så kanske det är bra. Men testa vilket som passar er. Min favorit just nu kring att få till den här, det är väl att jag försöker inte vara för långt bak, utan jag har mer racket upp här. Jag kommer med en sån här båge, att jag är uppe och bak och ner. Tillsammans med att jag drar, har jag satt racket dit på drar, så drar jag ut racket här. Det gör också att jag får till en rundning så jag kan få till en sving. Det är lite olika sätt. Men det finns ju otaliga. Saurabh Ghosal, Indien. Han använder ju den här. Att han håller lite här. Och så manipulerar han runt och samtidigt trycker framåt här. Eller initierar det och nästan samtidigt. Nästan när, ja, typ när han börjat roteras bak så trycker han den här armen framåt. Det är liksom att han använder axelrotation och han använder tvåans växel, om man säger. Och då genom att få rundningen så får han till handled också. Så absolut, den här rundningen, den hör ihop med den här kraften för att man vill kunna komma upp här snarare än att komma här. Har man ingenting att ge här, ni ser väldigt tydligt. Enfallsvin. Det där blir ju ingenting. Medan det där har man väldigt mycket att komma igenom med. Så fyrans växel tillsammans med ettans växel, eller fyrans växel tillsammans med sexans växel, att kroppsrörelse och trycka ifrån här, det gör att man får ut armbågen lite tidigare och det gör att man kan använda den där mer. Så det är lite olika knep och jag kan inte säga exakt vad ni ska göra. Den här måste ni känna er fram och jobba lite och se finmotoriken. Hur kan jag utveckla finmotoriken och använda min grovmotorik i kroppen med kroppsrörelse? Det är vad jag orkar att sätta ihop nu i den här värmen. All right. Lycka till!